Välkommen till mig, Smutsen, som spelar Dark Souls 3. Jag kan ju börja med att säga det. Ni som förväntar er att jag ska försöka ta den där bossen som vi såg i slutet av förra avsnittet, Glöm det. Vi ska kolla lite andra grejer innan vi ens försöker på. Kanske försöka gå upp någon level. Jag har ju lite dåligt med stamina. Hälsan ser bra ut. Men vi tog ju Aldrich, the power of God. Och det här är den bonfire. Sen försvann det därifrån illa kvick. Och jag tyckte att det var ju två andra fog gates här runt omkring. Så att vi ska... Hade ju som sagt... Det är hissar här vid sidorna. Jag tänkte vi i alla fall ena sidan. Det är hissar på båda. Då tar vi den här hissen då. Jag för mig att de här hissarna leder till samma ställe. I alla fall idag så sett jag för mig det. Och jag ville bara kolla läget här eftersom... Varför blev vi bortteleporterade? Varför var det fog gates? Varför har man ett område så här om man inte använder den på något sätt? Sen ska vi kolla rummet innan den här Aldrich-bossen och försöka döda alla de här eldkastande... De där töntarna där nere bland annat. Det var ju en del sådana. Det är sådana vi ska kolla till lite. Kanske gå, om vi hinner med, kolla till träsket. Om vi har items där, springa kring... I och med att vi har gått upp en massa levlar som vi senast var där. Mer hälsa och allt sånt där. Precis här den andra hissen. Just en liten eller stor hiss. Det berodde ju på. Det här var ju... Vad hette de? Smog och Orstein eller något sånt. Jag vet inte. De var ju där förut. Chest ahead. Och så här låg kvinnan med... Den gigantiska kvinnan med bysten. No chest ahead. Ah, chest ahead. No chest ahead. Ha, chest. Ha. Funny bunny. Måste kolla. Det finns ett item där i alla fall, men ja. Tar vi den då? Sun Princess Ring. Det var väl någon liknande vi fick här. Dark Souls. Gradually restores HP. Frågan är hur fort det går. Den kan ju, vad har vi för övrigt? Increase bleed resistance. Fuck that, den tar vi bort. Så. Övrigt så känns det rätt bra. Då kan vi ha den på, ifall man får någon lite småskada så slipper man behöva ta en Estus hela tiden om den healar rätt bra. Nu ska vi kolla resten av området. Åh, hissen kom perfekt. Det kan inte vara någonting att hoppa av innan. Ja, okej. Så, jag gillar svingen på den här. Nu kan vi se... Nej, han dog inte. Vilket as! Det var ju en onödig träff jag fick. Jag tänkte att jag skulle kolla hälsan. Gradually restores HP. Ja, men den tickar på i... ett hyfsat tempo, eller hur? Jaha, nu var det ju inte riktigt det jag ville. Två, den tickar på två hela tiden så här. Två. Ja, ja. Kanske hindrar att jag använder någon Estus i alla fall. Massa flamethrowers här uppe. Ja, vi tar väl en Estus då så vi inte riskerar någonting. Just det, här var ju alla tre as. Kom igen nu, asshole. Deacon Rogue.
Åh, nu missade jag vad jag fick där. Det såg ut som en ring, eller? Jag tror det var en ring. Boost Miracles, det måste ha varit den. Den känner jag inte igen att jag hade innan. Okej, det här var ju tråkigt att det tog slut där. Vi hade ju en dörr åt andra hållet, men vad fan. Är det någonting jag missar åt vänster här? Nu ska vi ta en lite extra check bara. För den andra utanför här, där gick en dude. Där stod det ju liksom closed by some contrap. Nej, det kanske var den här dörren förresten. Det kanske inte gick att öppna den dörren. För här var det väl stängt. Och här var nedfallet och allting. Dead end. Yeah, looks like it. Okej, ni är rätt många här. Ska vi kolla om ni droppar något? Skada ni här. Kom det en till här? Ni brukar ju droppa skit. Hur många är ni i taket egentligen? Shit, de håller ju på att döda mig. Då hade vi en till. Nu är den lila där. Just, jag listar ju aldrig ut vad den här färgen betydde egentligen. Vi behöver ta den andra eller om han skiter mig. Ja, vi tar, försöker ta honom i alla fall. Ja. Jag försökte hålla undan. Nej då! Många som har dött här. Så här var det många var inte förra gången var. Okej. Tre hästes. Vi ska kolla honom. Jag ska kolla här om det gick att gå in där eller om det bara var en... Ah! Han killar mig! Han killar mig under armhålan. Jävla skit! Han är typ full hälsa! Mother hell. Mother hell. Ja, vi ska kuta raka vägen på där, plocka upp mina själar, döda honom, så att vi kutar igenom den här första korridoren och sprutar eld. En Orlando. Vi gör ju lite här också för att få XP. Ja, nu är det stora. Fuckers.
var en zoom, wom, wom. Jag står och väntar här ute, triggar igång honom. Här eller om det var closed. Det var ingenting här. Okej, bra, då har vi det utagerat. Ska vi försöka på honom igen här då? Då verkar det som att vi har tagit, kollat allt här åt det här hållet. Kolla och vrida på den där och se om vi kommer någon annanstans då. Kan vi ju passa på eftersom vi var med en flaska. Om vi vrider den där åt ett halvt varv till, se om vi kommer ut åt något annat roligare håll. Eller om det är åt samma håll hela tiden. Push. Does not move, okej. Okay. På den sen. Jag ska bara kolla läget här. Alltså som det står grejer där så känns... Det är till och med en bonfire där. Undrar hur vi kommer ut i det där tornet? Vad är det jag missat? För att lokalisera vart vi är någonstans. Vart är det där för något? Jag ser ju en bonfire klart och tydligt rakt framför mig. Tashem does not move. Okej, okay, då är det bara två ställen det handlar om. Kan vi åka upp igen så var den uppe. Mm. Som här. Där är den. Det är någonting med den där jävla grejen där. Det ser ut att vara något hål. Ja, det var ju tråkigt att jag inte vet nu exakt hur man tar sig dit. Nu har vi slagit på förut tror jag, förra gången vi är här. Ja, då får vi springa upp igen. Ja, då okej. Okay. Då känns det som att vi har någon del kvar i den här staden. I sig, vi har ju massa mimics att titta på också. Om vi skulle vilja det. Och vi har ju mer cave-grejer att göra också. Nästa bonfire. Har vi någon?
straight heel lightning rain här. Travel. Det där, där. Sylvan. Där då har vi sent för något gargoyles. Jag kommer inte ihåg om jag har något distant banner. Här har vi katakumberna, All Demon King. Just det, vi har ju den där jävla ormen att ta också. Demon Ruins. Ska vi kanske springa igenom och kolla om vi hittar några mer lönndörrar. Cathedral of Deep. Här kändes det som att vi ändå, det området gjorde vi rätt bra, kändes det som. Där hade vi sig Crystal Sage, Faron Keep. Här någonstans är det vi ska till, tror jag. Och ja, Faron Keep. Ja, men vi glider och kollar i träsket där då, om vi kan döda några så här trädmonster som stampade. Om man säger så. Vi börjar så. Stegen upp här i träskmarket, ja. Det här stället, nu ser jag, vi har ju items överallt här, men ska vi börja åt skönt, nu one-shotter de här i alla fall, det är bra det. Det betyder att jag har gått upp lite i level i alla fall. Behöver ju inte springa och bli poison en onödan här. Jag tänkte att jag skulle försöka följa väggen så gott det går. Man ser ingen av vitt där som skimrar, nej. Poison, här hade vi någonting, tyckte jag. Stone Parma. Undrar vad det är. Det är ingen som healar mig lite hela tiden, men jag återbetar lite utav den poison jag har här. Det skulle vara intressant att se om man kunde skjuta ner någon utav de här säckarna, om det finns några item i dem också. Det var så här lite idé jag fick nu. Sages coal, nu har vi två coal som vi ska lämna in till Blacksmith, tror jag. Sage coal. Det känns inte som att den här muren har, jo, den svänger lite. Det kommer ju till slut att man kommer komma runt utan egentligen att tänka på det. Massa fires igen. Oh, man. Släpp mig.
Men... Sopa ner! Jag vill inte, för jag kommer dö på om man gör så här någonting. Ditt jävla as, du överlumpade mig jävligt hårt. Fan för dig. Jag såg inte dig när jag kom upp här. Jag började titta runt liksom, jag såg en item där, jag började titta runt, lite eldflammor och... Så kom den här jäveln på och hoppades. Titan är charred. Han och hund blir... Jävla pappet bäst igen. Ett par stycken sådana, vi har en item där uppe så vi fokuserar på att ta den då, så den ser vi. Det var ju någon skit här. Och one-shotar det, det är jävligt bra. Vi släckte någonting, va? Är det inte så? Åh, oh, det är det. Snyggt. Förmörkelse. Vi ska ner och höger här då. Fortsätta runt, följa väggen. Där har du något skit. Där har vi massa träd. Och ingen firebombs. Och något annat som lockar då. De här jävlarna var ju livsfarliga. Affär med Dungpai. Det är vaktan och item där, va? Tyckte det såg ut som det. Ja. Det var ju dumt. Så, det går lite långsamt här, va? Ja. Ah, men jag trodde jag skulle döda dig på ett slag, på ett småslag. Fairy's hat. Okej. Okay. Jag gillar inte riktigt den där. Jag kommer bli poison igen, det skiter jag i. Nu har vi två kvar. Damage här för att han träffar sig. Oh shit! Black Boa Fairies! Heavy Gemstone Great Shield. Du, de har fick mycket staff utav dem alltså. Nu har vi en kvar där. Mm.
Jag har lärt mig när jag slåss mot dem här. Nej, inte alls. Man får ju bra skit utav dem så att... Du droppar ingenting. Okej, okay, jag tror det var nästan garanterad dropp för er. Är det några fairies här då? Eller? Poison Gam. Vilket jävla ljuk. Jag ser att ni är här under. Under. Vi fortsätter att springa runt åt vänster då. Ja, där har vi mer item, så det var väl bra beslut. Sitter en till i det där. Rotten Grew Curdsword. Är du själv? Det verkar så där. Inte själv, det var en till er. Nej, är de döda? Det var ju tråkigt. Döda svampen. Sage scroll. Rotten Grew Spear. Bort av ett item till. Väldigt stort område känner jag det här. Nu springer jag bara vid ytterkanterna. Okej, här har du mycket skit. Den där jävlarna får inte... Arja. Okej, då är vi vid den här bonfiren här uppe. Yeah.
bonfire här är nästan helt hundra på. Yes. Okej, då har vi gått halva yttersidan. För det här, ja, jag tror jag är, jag vet inte. Då blir vi ungefär halva, va? Om det här låg på raka motsatta sidan så har vi gått halva sidan. Eller halva träsket. En item här. Charge. Ska vi ge oss på den där krabban här? Sånt här gillar jag. Vad man kan göra. Jag misslyckas på ändan också. Kom tillbaka hit till dörren. Här ska jag ha det. Men nu är det så skickad nu. Droppa något bra. Lingering Dragon Crest Ring. Okej. Extends length of spell effect. Där skiter jag fullständigt i. Jag tyckte i övrigt att det bara men var mest jävla... Vad hette det? Såna här scrap items. Det var inget där direkt big aura omkring dem. Det brukar göra att... Det brukar mest vara så här typ. Items i princip. Ja. Hoppas inte på någon som är sin kompning. Vad var det? Who the fuck are you, man? White Branch, jag trodde jag hade blivit vän med dig. Så, jag ska försöka ta den här jävla. Så, ska vi dricka. Tog du här. Okie dokie, Archie okie.
Så hur länge har vi hållit på? 37 minuter står på den. Det är väl säkert då 35 någonting eller något sånt här. Och jag tycker att vi restar här. Jag tycker ett ypperligt tillfälle att runda av. Ring. Så får vi se nästa episode. Andra delen. Ytterkanten i alla fall. Se om vi hittar mer items. Det lär vi nog göra. Grymt att ni tittar och följer mig. Vi syns i kommande avsnitt. Smutsen signar ut. Game on.